Labanskolan undervisar årskurs 1-9 samt fyraårigt gymnasium. Vi har välutbildad personal med lång erfarenhet av undervisning i särskolan. Det är kul att komma till skolan. Det känns aldrig, nej, jag vill inte till skolan. Det är så kul för att vi har ju skoj varenda dag. Vi har idag 16 elever och 8 utbildade lärare, en ljud- och ljustekniker och 3 elevpedagoger. Vi har nära samarbete med barn- och ungdomshabiliteringens logopeder och sjukgymnaster. För en förälder med ett funktionshindrat barn där man faktiskt har gett upp hoppet, han kommer aldrig kunna prata. Och nu är det så faktiskt så att han kanske kommer att prata någon dag, faktiskt. Och det är faktiskt tack vare den här skolan. Undervisningen utformas individuellt i samarbete med elever och föräldrar. På skolan får eleverna undervisning i matematik, engelska, slöjd, svenska, teknik, teckenkommunikation och natur- och samhällsorienterande ämnen. I undervisningen använder vi oss av Active Board och alla eleverna har tillgång till våra 9 elevdatorer. Det är jag, Ben. Och det är du. Ja, Claes. Vi får se om vi kan lista ut vad det blev för ett ord. Börjar du här? Bra. Då tar vi det fort då. Bra. Bildundervisningen är ett uppskattat ämne. Våra elever har vunnit Uppsala internationella kortfilmsfestivals affischtävling 6 gånger och fått flera hedersomnämnanden. Och man förstår här att för att man ska lära sig så måste man vara motiverad. Och motivationen det bygger på med hjälp av kreativitet, med hjälp av glädje. I dramaundervisningen använder vi oss av Sharebone med relations- och trygghetsövningar. Vi lägger stor vikt vid att eleverna ska känna tillit till sig själva och andra. Improvisations- och dramaövningarna leder fram till teaterföreställningar där alla elever deltar på sina egna villkor. Just det att de sätter de här barnen i centrum och att lärarna är så engagerade tycker jag är fantastiskt. Det är jätteviktigt för mig. Att vi hela tiden får rapport hem vad de gör på dagarna och vad de går igenom i skolan tycker jag. Kalasbra. 2001 startade Labanskolan ett eget korttidsboende. Där kan eleverna bo i trygg och hemlik miljö. Korttidshemmet har samma värdegrund som skolan. Vi har röris flera gånger i veckan. Övrig idrottsundervisning sker i samarbete med Uppsala Handikappidrott. Den här skolan är den bästa som jag någonsin har gått på.